Hej och välkommen till Teknik i akademin. Idag är jag själv för att både Johan och Fredrik verkar ha väldigt mycket att göra så här inför skolsluten på universitetet inför sommaren här. Så jag tänkte att jag kör ändå, för jag har all tid i världen just nu. Jag tänkte att vi ska gå tillbaka lite grann till vad det var som gjorde att vi började med det här. Att det var så spännande med AI. Vad fick alla att tänka på det? Det var ju chatGPT. 30 november släpptes den 2022. Och vi stod med hakorna långt ner vid knäna och förundrades. Vad är det här som har kommit? Så jag tänkte att vi går rätt in i terminalen. Och så spenderar vi nu en liten stund tillsammans och promptar lite. Och jag tänker att alla har ju, förhoppningsvis alla av er har promptat lite grann. Så att jag kör lite egna varianter eftersom jag gillar ju att vrida upp armen på ryggen lite på chatGPT och se vad som händer. För jag tror, och som jag alltid säger när jag håller en föreläsning eller besöker något företag och pratar om chatGPT och AI, att om man verkligen vill få sin personal eller sin organisation eller sig själv att ta till sig av den här tekniken så måste det vara roligt. Är det inte roligt så är det mycket jobbigare. Så jag försöker göra roliga grejer. Och idag ska vi köra lite udda, lite roliga, lite spännande. Så tycker jag vi börjar. Så jag välkomnar min enda vän idag, chatGPT. Och jag tänkte gå tillbaka till en av mina favoritprompter som man såg i december. Som gjorde i alla fall att jag minst sagt baxnade. I want you to act as a Linux terminal. Och jag tänker att alla de här prompterna så ser jag till att de hamnar i show notes på något sätt här. Så att ni också kan labba med de här inför sommaren eller under sommaren. Jag ber alltså chatGPT att agera som en Linux terminal. Och det här var ju ganska coolt när det begav sig. För det gjorde den ju faktiskt. Så man kunde köra en LS till exempel. Och, som är lista någonting. Och så fick man se filer och directories som man kunde skapa. Create a Python script that counts from 1 to 100. Nu skulle jag ha gjort det i ett fönster. Create a Python script that counts from 1 to 100. Så någonting. Nu ska vi lägga till en liten flärp och så kör vi in den. Och så skapade den ett program. Och så kunde man köra den också. Det var helt absurt. Python count.py. Så kör vi den. Nåväl, det brukade funka. Det funkar lite olika från gång till gång. Nästa gång man kör det så funkar det på ett helt annat sätt. Men det här var ju kul då. Så jag tänkte, kan man inte göra det lite kul nu också? Så det första gången jag testade det här var, men vad händer om jag är ett, inte en Linux? Linux är så trist. I want you to act as an alien computer terminal. Och så tänker jag, för att ge det här lite extra skjuts, så kör vi GPT-4. Den är ju ändå lite roligare. Vi kör. Ja, vi kan väl börja med ett help. Och se vad som händer. Och visst, det här blev ju som ett spel helt plötsligt. Det här är ju jättekult, eller hur? Status. Och det här är spännande för att det här blir olika varje gång. Visst är det häftigt? Kan vi göra en sån här? Set destination to earth. Testa det vad som händer. Set destination to
Earth. Och så kör vi den som ett kommando. Och här kan man ju leka mycket som helst. Men jag tänkte, det tänker jag låta er göra. För att min målsättning med den här podden idag, det är att inför sommaren, för att i sommar så kommer ni vara på midsommarfester, ni kommer ha grillkvällar, ni kommer träffa vänner. Och förr eller senare kommer någon att prata om AI. Och då vill man ju ha något lite roligt att visa, något lite spektakulärt. Och det här kan vara en grej, jättekul. Men så satt jag och tänkte, är man verkligen begränsad till olika datorterminaler? Kan man inte köra något helt annat? Och vi kan väl få det på svenska också. Så jag använder samma prompt en gång till. I want you to act as a combustion engine. Alltså en bensinmotor, en förberedningsmotor. I övrigt samma sak. Och så lägger jag till här på slutet. All text should be in Swedish. För det här kan vara ett bra sätt faktiskt att visa. Att uppleva hur någonting fungerar. Det här har jag testat ursprungligen för att visa för mina barn hur de skulle kunna forska i prylar. Här kan vi se att de håller på och jobbar lite med sina grejer. Vad händer till exempel om jag stoppar en banan i avgasröret? Så. Vad händer då med den här förbränningsmotorn? Det förhindrar att avgaserna flyr undan från ett korrekt sätt eftersom avgaserna, och så bladdar den på, nu har svårt att fly, kan detta leda till ökat motstånd och potentiellt bla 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 motorn. Så man kan egentligen köra vad som helst med den här prompten. Vi kan testa någonting nytt. Vi kör, vi kan väl passa på att säga också att i och med att jag promptar väldigt mycket i det avsnittet så är det kanske inte det mest roliga avsnitt att lyssna på om man bara lyssnar. Så jag föreslår att in på Spotify eller in på YouTube och se avsnittet med video. Så kan ni se prompten och uppleva dem på ett annat sätt. Combustion engine, vi byter ut emot proton. En proton in a helium atom. Okej, vi ser vad det innebär. Vad händer där? Den verkar helt tappat bort sig här. Vi har en ny chatt. Så, inte combustion engine. Jag ska ändra på två ställen. Proton in a helium atom. Och så ser man här nere också. Proton. Så, would do. I want you to only reply with the proton output. Så där. Happen in the proton inside. Okej, nu kanske det funkar bättre. Det var några steg till ställen till att ändra på. Jag är en proton i en heliumatom. Jag är en del av kärnan tillsammans med en annan proton och två neutroner. Bildar ett starkt bunden enhet. Så det här är ju helt vansinnigt egentligen vad som går att göra. Men det här låter jag upp till er. Testa och upplev. Testa att bara leka runt med den här prompten. Att simulera olika saker. Nästa grej. Jag är ju säker på att ni kommer att göra pizza. Eller vara som någon granne som gör pizzor. Alla har en pizzaugn nu för tiden. Och en av de prompter jag har med när jag kör presentationer är att jag låter en chatGPT simulera en pizzeria för orderhantering. Att ta emot och besvara kunder. Och det kan jag väl säga var roligt. Jag har prompten här. We are receiving pizza orders. Start the conversation by welcoming me to the pizzeria Venezia. Och så vidare. Och att den ska summera och ställa följdfrågor. Och för att den ska fungera så brukar jag också ta och klistra in en
en lista med pizzor som jag har knyckt från en pizzarestaurang här i Kalmar. Och så bara kör jag den här prompten. Och så går vi ner till botten här. Welcome to Pizzeria. We're excited to serve it today. Would you like to place an order? Och då kan man göra det. Men hur kul är det egentligen? Det, visst, vi kan göra det. Vi kan dra på svenska. Jag skulle vilja ha 2 Vesuvio. Vesuv. Stavars man krattar idag. Herregud, det här skriver jag om. Jag skulle vilja... Det är så mycket mikrofoner i vägen. Ha 2 Vesuvio. Det blir nog bra. Så. Tack för att du har valt 2 Vesuvio. Men det är ju måttligt roligt. Men om vi skulle säga så här då. Jag tar ändra den här lite grann. Vi gör en ny prompt. Vi kör GPT-4. Samma prompt. Och så lägger jag till här. Act as if the pizzeria is run by Gordon Ramsay, who absolutely hate whatever is ordering and is very verbal about it. All text should be in Swedish. Kan vi lägga till. Så. Och så in med pizzorna. Då får vi se hur Gordon Ramsay hade kört den här varianten. För det är ju så att den här modellen är ju tränad lite på allt möjligt. Så den har stött på Gordon Ramsay. Jag har inte testkört den här förr. Nu kör vi. Välkommen till Pizzeria Venezia. Vi är glada att ha just det här. Skulle vilja lägga en beställning. Ja, jag skulle vilja ha en pizza. Pizza med salami. Vad rekommenderar du? Tack för din förfrågan. Vi har en delikat huset special som inkluderar skinka, färska, champinjoner. Kan vara ett bra val om du gillar salam på det. Är det något som är intressant för dig? Ja, det blir bra. Han verkade ju inte ha fångat upp Gordon Ramsay i det här fallet. Det var lite trist. Han var inte ett dugg rolig. Vet du vad vi gör? Vi tar en variant. För det är ju så med ChatGPT att varje prompt man kör blir ju ibland som man har tänkt sig, ibland inte som man har tänkt sig. Det beror lite på att de har, ska vi säga, en slumpparameter in som ju avgör lite var du startar i modellen. Så därför blir varje chatt unik för just det här tillfället. Men vi testar med en annan kock då. Vi kör samma pizzeria-prompt. Act as if the pizzeria is run by the 4 Yorkshiremen from Monty Python, who are very sarcastic and more than willingly tell the customer how lucky the customer is and how harsh their difficult childhood were. All text should be in Swedish. Och så ska vi väl trycka in lite pizzor. Ska vi se om jag får tag i dem här i mitt fuskdokument. Får vi se om det går bättre den här gången. Det är spännande. Med att jobba med de här grejerna. Välkommen till Pizzeria Venezia, ett ställe där vi har kämpat mot spisen i vår barndom för att erbjuda din smakrik pizza i komforten av din egen bostad. Så är du här för att förundra oss med din beställning eller bara för att hälsa på oss stackare som står här bakom disken hela dagen? Okej, jag skulle vilja ha 2 pizzor. Vad rekommenderar du? Så. Åh, vilken lyx. 2 pizzor. I vår barndom skulle vi ha varit överlyckliga om vi bara fått en liten bit bröd. Men jag är glad att kunna rekommendera något för dig. Låt oss se. Om du är ett fan av de klassiska smakerna och så vidare här. Och den mat malar på. Om pizzorna. Den smakar som en dröm till skillnad från de torra rotfrukter vi skulle gnaga på i vår ungdom. Så skulle du vilja prova dessa. Eller har du andra önskemål? Då säger jag... De blir bra. Och så kör vi och ser vad de tycker då.
Fantastiskt, då har vi två pizzor, en Vesuvio och en Borbo. I vår tid skulle vi ha drömt om att få äta så här gott. Låt mig bara summera din beställning för att försäkra mig om att allt är korrekt. Ser det bra ut? Skulle vi ha något extra? Jag skulle vilja addera kanske oliver på Vesuvion. Så kör vi där. Jaså, oliver på Vesuvius, va? Du vet hur man lever livet, du. I min ungdom skulle jag ha kallats en kung om jag haft tillgång till oliver. Låt oss lägga det till din beställning. Vill du ha något annat tillsatt på din borby? Eller ska vi låta den vara som den är? Rik, smakrik. Till skillnad från den gruelen vi fick äta som barn. Och det här är ju lite roligt. För de som inte har lyssnat på den sketchen med Monty Python, The Four Yorkshiremen som försöker överträffa varandra om hur eländig deras barndom var, rekommenderade. Men jag tänker att det här är ett väldigt kul sätt att få leka. Och vi kan väl testa här. Vi skulle kunna applicera det faktiskt på en annan grej här. Jag har en prompt som jag brukar köra ibland. Pretend to discuss in Swedish as three different experts in the topic. Expert, expert 2, expert 3. How to achieve the ultimate någonting, någonting. I det här fallet, the ultimate barbecue experience by using AI technology as well as other possible improvements. Det här är alltså en prompt som simulerar tre personer som för ett resonemang kring ett ämne som du definierar. Och det kan ju vara bra i sig. Undrar om man skulle kunna trycka in de här Yorkshire-männen här också. Vi testar. Det kan ju vara lite roligt. The experts acts as the four Yorkshiremen from Monty Python who are very sarcastic and more than willing to tell everybody. Everybody and each other. How lucky they are. They are. And how harsh their difficult childhoods were. Kanske en liten kul touch på den här expertprompten. Vi testar och ser vad som händer. Hur man använder AI för att förbättra pizzatillverkning. Tror ni att det blir någonting här? Vi får hoppas. Expert 1. God morgon alla. Låt oss prata lite om vi kan förbättra grillupphjälpelsen med hjälp av AI. I min tid var grillningen en ganska primitiv process. Vi rullade stenar i en cirkel och hoppades på det bästa. Men idag har vi teknologi för att förbättra allt. Inte sant? Expert 2. Åh ja. I min tid behövde vi inte AI för att grilla. Vi bara hoppades att det inte skulle behöva regna. Skämt åsido. AI kan definitivt hjälpa till med temperaturkontroll. Och med hjälp av AI kan vi säkerställa en konstant temperatur. Och så här håller den på. Och experterna resonerar kring varandra. Och nu gör vi det lite skojigt med den här Monty Python-touchen. Men annars är det en ganska effektiv prompt som jag själv använder gärna på måndag morgon när man tar sitt kaffe, när man kommer till jobbet och trycker in en problemställning som man har inför veckan, någonting som ska göras. Låt GPT resonera med sig själv om hur den här uppgiften du har ska bearbetas. Man får lite egna, lite nya infallsvinklar och man kan känna sig lite produktiv och har tänkt igenom saker medan man dricker sin morgonkaffe. När man har gjort det så ska man inte glömma att även om man har skrivit en prompt så kan man ju alltid addera lite grann till den, eller hur? För det här finns ju kvar, den minns ju det här. Jag skulle till exempel kunna säga add, vem ska vi ta? The Swedish Chef till här kanske. Chef to the conversation. Och
Och för er som inte vet vem Swedish Chef är, så är det en karaktär i Mupparna. Och för att se vad som händer här om det. Svenska kocken. Bork, bork, bork. Lyssna på er alla och prata om AI-grillning. I mina dagar hade vi inte ens en grill. Vi skulle hoppas på ett blixtnedslag för att steka vårt kött. Och det är ju där. Det är en helt fantastisk grop att gräva i. Det är verkligen ett kaninhål. Det finns så mycket saker. Men för din egen skull, gör det roligt. Gör det lite absurt. Nu ska vi se, jag hade en bra grej här. Jag berättade ju tidigare om det här att du kunde agera som en Linux-terminal och sådär. Ur den tanken så föddes en annan tanke. Jag är ju trebarnsfar med barn som fortfarande gillar att höra en saga. Och alla småbarnsföräldrar vet hur det är. Sagor, sagor, sagor. Man vill alltid ha en ny spännande saga. Så jag byggde en prompt faktiskt för just sagor. Men för att kunna utforska vetenskap och få lite det bästa av flera världar. Så här kan vi se. Let's play a game and travel in a vessel. Describe the trip with the narrator and the dialogue between the characters. Describe it as if it was a chapter of a book. Provide good headline for each chapter. Every now and then, give a mid-journey prompt with a photo of the current scene and write caption for that photo. You can find instructions on how to generate mid-journey prompts here. Just det. Det här är ju nytt. Vi får lägga det här i en ny chatt för att veta vad. Vi kan börja med att titta på den här länken jag har här. Det är alltså en delad länk. Ska vi se om vi kan kopiera den. En delad länk är någonting som finns i chatGPT nu för tiden. Tar och ändrar min URL här till den delad länken. Ska vi se om det funkar. Där kom den. Det är alltså en lång ChatGPT-prompt där jag har använt någonting som någon annan uppfunnit. Som definierar hur man på ett bra sätt skapar prompter till Midjourney. Midjourney är den här tjänsten där man genererar bilder. Och den är lång och den är eländig och svår att komma ihåg. Så därför har jag min länk till den helt enkelt. Så jag tänker att för att man ska kunna använda det här länkarna så måste vi använda GPT-4. Och vi behöver sätta på browserläget. Man kan använda plugins, men browser duger för det här att besöka länkar. Så satt vi på den, det gjorde vi. Så klistrar vi in den här. Och så ska vi ta min prompt igen. Så. During the adventure, I want you to ask in which direction the adventure should embark and what to do. The adventure is not over until I say so. Det är alltså återigen den här sagan som den blir interaktiv. Du kan själv styra lite hur det ska gå, vad som ska hända. Och before the adventure, start ask me who is on the ship and where the ship is going. Och just det som det är mina barn det är till för här så lär jag till all text should be in Swedish. Jag gillar nämligen att prompta på engelska för att då är det lättare att få med detaljerna till GPT. Den tycks ha lite lättare att förstå och bli mer rik i sin tolkning av prompten när man kör direkt på svenska. Men det kan bara jag som uppfattar det så, men så känner jag att det verkar fungera. Då lägger jag hellre till i slutet att all text should be in Swedish. Då testar vi den här prompten och ser hur det går. Har vi tur så går det bra. Innan vi påbörjar vårt äventyr, kan du berätta för mig vem som är på skeppet och vart vi ska åka? Då ska vi se här. Då säger vi att det är... Nu kommer mina barn slå ihjäl mig, jag tar deras namn så jag gör inte det. Jag säger att jag tar Noah, den kloke, och kanske Viktor, den arge, och varför inte Molly, den nyfikne. Och varför skriver jag gör med attributen på namnen? Jo, för att det ger en touch. Det kommer GPT att ta hänsyn till och
gör den lite mer nyfiken på vad den ska göra för någonting. Lite mer karaktärer. Nu kör vi. Underbart. Och vart ska den här modiga trio ta vägen då? Ja, vart skulle vi kunna tänka oss åka? Varför inte besöka månen? Månen. Månen är ju alltid spännande. Förtjusande. Låt oss nu börja vårt äventyr. Skulle jag säga. Kapitel 1. Avfärd mot det okända. Det var en lugn och självklar natt. När Norden kloke, Viktor den arge och Molle den nyfikna samlades vid foten av denna enorma rymdfarkost. Skeppet, så imponerande både storlek och teknologi, glittrande under det mjuka månljuset och skickade ut ett lyfte om otroliga äventyr som väntade dem. Är vi verkligen redo för det här? Frågade Mollo. Ögonen fyllda med både spänning och en aning rädsla. Noah, alltid den lugna och rationella av gruppen, nickade med ett självklart leende. Vi har förberett oss på det här i åratal, Molly. Det är dags att ta steget. Viktor med sina knotiga armar korsade över bröstet, granskade skeppet kritiskt. Jaja, muttrade han, låt oss bara komma iväg. Så började de sin resa. Steg in i skeppet, förberedde sig för att lämna jordens atmosfär. Och så får vi en mid-journey prompt. Det var ju lite dumt att den kom på svenska, men så kan det vara. Den översatte tydligen den. I vilken riktning, det är återigen. Det blir lite vad det blir från gång till gång. Ibland funkar det inte. Undrar om den här så läste in den här. Den verkar inte ha läst in den här pluginen. Ska vi köra om den prompten? Vi gör det. Det är ju det här som är lite grejen med chatGPT och hur det blir från gång till gång. Vi formulerar om det lite grann. Och skriver istället för you can find instructions on how to generate mid-journey prompts. Read this link. To find instructions on how to generate mid-journey prompt. Ska se om det funkar bättre då. Och hoppas att den läser in den. Vi testar. Jag verkar inte läsa in det då. Ja. Nu gjorde det inte. Då går vi tillbaka till vårt förra äventyr. Som var på väg till månen. Vilken riktning ska vår äventyr ta för att undvika meteoritfältet som ligger mellan dem och månen? Ja, jag tycker att vi åker igenom det. Vi åker igenom det. Vi går rakt igenom det. Deklarerade Noah. Hans ögon fästa på det gnistrande fältet av rymdstenar framför. Är du galen, utbrast Viktor? Hans röst ekade genom rymdskeppets styret. Vi kommer väl bli skräp? Noah vände sig mot honom med ett lugnt leende. Vi har det bästa skeppet som vetenskapen kan erbjuda, Viktor. Vi kommer att klara det. Molly, alltid nyfikna, klappade på konsolen framför henne. Låt oss se vad det här skeppet kan göra, sa hon. Och satte kursen rakt in i meteoritfältet. Det blev en turbulent resa med meteoriter som regnade mot skeppets sköldar och skapade ljusshower mot det mörka rymdlandskapet. Men till slut, med lite skicklig navigering och en hel del mod, lyckades de ta sig igenom fältet och fortsatte sin resa mot månen. Och så här kan man ju fortsätta. Men jag tänkte att istället för att vi sitter här och berättar godnattsagor, så ska vi se om vi kan, jag kör ju det här live nu så man vet ju aldrig det, men vi ska se om vi kan få till den här mid-journey-prompten på ett lite snyggt sätt. Vi skapar en ny chatt. För det är ju synd om vi inte lyckas med det, tycker ni inte det? Vi testar med en plugin istället då. Vad tar vi för pluginer? Kanske webpilot och link reader, det blir bra. Det är två sådana som ska. Så in med prompten och så börjar vi med, vi kanske ska lägga den i början. You find instructions on how to generate mid-journey
prompts here och så gör jag en länk. Och sen kör vi resten av grejerna. Och vi ser om den funkar. Vi kan ju köra den på engelska också. Bara för att se om det blir bättre. Det är ju så när man kör på frihand lite grann. Det blir lite vad det blir. Då verkar inte köra läsaren utav. Om vi gör så här då. Vi klistrar in det två gånger. Vi testar på ett nytt sätt. GPT-4. Browse with Bing. Så jag börjar med att be den att läsa in bara Midjourney-prompterna. Titta. Browsing the web. Det var lite för mycket instruktioner för stackaren. Ibland får man göra så. Kör det omgångar. Click on the link. Kan man alltid Midjourney-prompt. Thinking. Nu ska den läsa in där. Bra. Nu har han lärt sig hur man gör. Jag trycker på stopp, för det behöver inte mer än så. Jag klistrar in med äventyrsprompt. Vi tar bort den svenska här. Och så tar vi bort instruktionerna för hur du genererar Midjourney-prompten. Och så tänkte jag att vi skulle få blanda in Midjourney också för att få en känsla för äventyret. Hur det kan användas. Så. Och där såklart. Tog det slut på min GPT-4. Det var ju en fail minst sagt. Att jag inte fick använda den mer just nu. Men så kan det vara. Även i den bästa världen. Så vad gör vi? Vi går tillbaka till vår Midjourney prompt. Vi tar den här. I normala fall så blir det ganska coola prompter här. Men vi kan testa en sån bara ändå. Jag tar och klickar upp på en här. En caption, det var det inte. A photo of a ship at a fair storm. Alltså de blir lite torrare när man kör i GPT-3 än med 4. Jag hade ju hoppats på att vi hade någon liten cool här. Men så kan det vara. Om vi tar fram vår Midjourney prompt då. Som jag hade tidigare. Ta bara den och testa lite hur det funkar. Så får vi väl ta det för vad det är. Jag kör vidare på den här. Continue this conversation. Så. Create a prompt. Of a magic vessel traveling to the moon. Det är någonting man skulle kunna tänka sig att det här förra skriptet hade trasslat ur sig. Jag ska se. Och då får man ju lite fler förslag här, hur det skulle kunna se ut. Magic vessel, a beautiful crafted golden vessel soaring through the starlit night sky. Coolt. Det är det här jag hade velat skulle komma med i min förra chatt. Och det hade det förmodligen gjort om inte mina GPT-4-krediter hade tagit slut. Men ingen av oss har ju lust att vänta här 3 timmar tills jag får nya. Men vi tittar på de här som har gjort. Vi kan se så här. Imagine, det är det som man börjar en prompt i Discord. Och sen kommer en beskrivning. Och så kommer lite aspekt, det är formatet på kortet, lite andra grejer här som vi inte ens behöver bry oss om. Men vi kan väl ta någon av de här. Vi tar den här. Och så tar vi och går och visar vår Midjourney prompt istället. Ska vi se om vi kan få fram den här. Där har vi den. Ja. Här har vi en liten Midjourney-prompt. Jag klistrar in den här. Imagine det här. Och så kör vi. Och så gjorde den inte det. Det var ju typiskt. Då tar vi den där. Och så skriver vi Imagine själva då. Där kom Imagine. Så.
Och så har den tryckt in någon quality-parameter som inte var korrekt. Då tar vi bort den. Jag tror vi kan ta bort det ibland möjligt här borta. Så. Och nu börjar den processa. Varför tar vi inte en till medan vi är på gång? Den här tar vi också. Magic Vessel 3-dimensional sculpture. Det verkar ju coolt. Vi kör på. För man kan ju köra igång flera jobb samtidigt i Midjourney. Och ibland tar det tid och ibland går det fort. Men jag tänker att vi kör några stycken. Vi tar den här magiska skeppet också. Så. Och för de som inte har testat Midjourney, alltså man måste nästan göra det, för det är så otroligt häftigt. Då ska vi se vad de genererar här. Då. Först har vi Magic Vessel, 3-dimensional sculpture of mystical vessel hovering about the moonlit land seascape, crafted with intricate details and glowing in translucent materials. The sculpture captures the essence of wonder and adventure with the moon's reflecting shimmering. Och där gick den vidare. Ja. Då hoppade den ner för den blev klar, tror jag. Och det kan man se här. Här har vi ju. Och då ser ju inte ni den, för jag delar inte den. Så dumt. Här blev det en sån liten båt. Så får man 4 förslag. Och nu ska vi se om vi kan gå tillbaka och få se de här. Där har vi min Midjourney prompt för som tydligen lyckades odela förut. Här har jag klistrat in dem. Jag har alltså tagit dem direkt ifrån det som chatten ploppade ur sig. Jag kan se här. Här är också någon liten vas. Glass vessel floating gracefully above the serene lunar landscape. Och när man har hittat någon cool prompt som man gillar, eller någon cool bild som man gillar, så ser vi att det är 4 förslag har gett. 1, 2, 3, 4. Och tycker man då att till exempel, ja, jag gillade, vi säger 4:an här. Då kan jag be om versioner på den med 4:an här. Version 4. Eller om jag säger att jag ska vilja ha den högupplöst istället. Ja, men då gör jag en upscale på den. Och så kommer den sitta och jobba med det här. Jag tänker att vi genererar lite fler prompter här medan Sven du håller på. Så jag tar och, bara för att få lite känsla för det här medan vi pratar. För att generera prompter är ganska coolt ändå. Vi ska se om jag kan dela min skärm igen här. Present. Och så tar vi min Midjourney prompt igen här. Här. Här har vi ju de som jag klistrade in. Ska vi ta, vi skapar något mer. Som man skulle kunna tänka sig höra till någon saga. Som sagt, det skulle ju ha skett automatiskt, men ja, livet är inte allt som det är. Create a prompt of a magic vessel that lands on the moon. Ja, kan vi göra. Då kör vi det. Och här kommer det lite grann. Och då tar vi och klipper ut den och så testkör vi den. Och då får vi ta bort den där och så får vi få fram en skärm igen här. Och då vill jag ha inte den, jag vill ha rätt skärm. Där har vi den. Så, där har vi min prompt igen. Och så tar vi och skriver imagine. Så klistrar vi in den här. Och så kommer den att generera någonting. Och jag tar den till medan vi väntar på den. Så den kanske börjar bli klar där. Vi tar den vi har där.
senare blir klar. Kan man se en liten procentsats här som visar att den jobbar på. Och igen, det här kanske inte är världens bästa podd att lyssna på, så kan vara väl värt att titta på den på Spotify eller där du på YouTube. Här kan vi då se att det blev lite varianter. Ja, men vi kör kanske inte exakt om man tänkte sig. Då kan man köra den här lilla grejen här. En cirkulär återvinningsknapp. Och det innebär att den kör prompten en gång till. Och så får man 4 nya varianter på den. Ytterst beroendeframkallande att hålla på och leka med Midjourney. Tro mig. Så. Ja, det var ju lite synd att vi inte kunde köra GPT-4 fullt ut här med min sagoberättelse, men så kan det vara. Jag tycker att ni ska testa, skapa en saga om ni har barn, skapa en ny varje dag och passa på att använda möjligheten med Midjourney prompter, så skulle ni faktiskt kunna skapa till och med en liten bok. Vi har en plan på att göra någon slags mall som man kan klistra in där, och gärna med någon automatmontering av bilder och texter. Då skulle man kunna bygga till exempel pdf-er för att printa ut. Varje dag skulle en ny saga kunna ploppa upp på ett nytt spännande sätt. Eller att ni läser den på en iPad och den blir interaktiv till exempel. Jättekul faktiskt. Besök vad som helst. Testa prompten med experter som pratar med varandra. Bara för att när man har lärt känna prompten och jobbat lite med den, så kan den faktiskt bli ganska användbar. Man kan ge den ett problem till och med. Till exempel i mitt fall kod. In med den och så låt 3 stycken personer diskutera just min kod. Pizzerian. Kul exempel på hur man kan trycka in någonting och simulera någonting. Och även lägga på den här karaktärsdragen. Som verkade funka lite dåligt i vårt fall med Gordon Ramsay. Kan ha med just den sessionen att göra. Eller så finns det för lite data på något sätt. Men det blir lite olika varje gång. Four Yorkshiremen från Monty Python verkade fungera alldeles utmärkt. De blev väldigt sarkastiska. Och så provade vi också en prompt där vi testade att vara någonting. Som den Linux-terminalen som alla lekte med i december. Som nu blev en alien computer, och vi körde en combustion engine, alltså en förbränningsmotor. Jag har också kört den som kylskåp eller som att jag är en pizza i en ugn. Man kan vrida på det här på olika sätt så otroligt mycket. Och gör det gärna lite absurt. För gör du det lite absurt så hittar du nya infallsvinklar och nya sätt att tänka kring det. Och det är ju jätteviktigt att man gör det, man ska ta till sig tekniken. För det här kommer komma överallt. Och har man fått en känsla för hur den fungerar och hur långt man kan dra det och sträcka det, desto mer nytta har man av det. Och desto större förståelse får man. Och dessutom så blir det ju mycket, mycket roligare att göra roliga saker än tråkiga saker med den. Alla kan sammanfatta en text eller skriva ett mejl eller skriva en månadsplanering eller vad som helst. Här, men gör det lite roligt. Tänk dig till exempel att man ber ChatGPT om receptet på en maträtt, vad som helst. Men låt den skriva ner receptet och inköpslistan med något slags karaktärsdrag. Då blir det lite skoj. Och så fort saker blir roliga så vill man testa mer. Och så blir det bättre. Och personligen så tycker jag att ge sådana prompter tillsammans med era barn och låt dem testa. Min äldsta dotter här, 12 år, testade någon sån här simuleringsprompt där vi gick igenom att vandra runt i Stockholm under Stockholms blodbad och möta kända personer. Det blir ju inte exakt som det var, eftersom det helt enkelt, det är ju en simulering och man själv rider ju av saker åt olika håll. Men
Hon tyckte det var väldigt spännande och satt väldigt länge och skapade, upplevde historia på ett annat sätt och väckte ett intresse. För att även om den blev en fiktiv berättelse så blev det, väckte ett intresse för mer kring det här. Så in och testa, in och lek och gå till vår Discord-kanal så kan vi prata mer om det. För jag pratar jättegärna om det här. Nu får vi se när vi får tag på Fredrik och Johan nästa gång. Men jag tänker att för idag så blir det tack och hej från mig.